Hej och välkommen till TispTV Bergsåker igen. Vi laddar för en V86 med Solvalla. Inleder tävlingarna brukar Daniel Wiersten göra med en seger för sina debutanter och unghästar. Gjorde så i fredags då vi körde dubbelt mot Romme i V64 eh, Express också. Och eh, säga vad man vill om det, det är väl ändå lite snabbt, men gärna för mig då i alla fall, att man håller sig i Norrland med motsvarande banor till Bergsåker. Eh, som man gjorde nu om vi kallar Borlänge och för Norrland. Summer of Avenue, häst nummer 6, är Daniels eh, debutant i lägsta klassen då. 18-1600 på bra sätt. Lite småtrögt tyckte han, men eh, ja, han hade väl förhoppningar. Det finns väl några där. Jag försökte få tag i Sibille Tinter som har en häst i montélopp också som går på V5, men eh, det var söndag eftermiddag jag ringde. Vi spelade in på söndag eftermiddag också och då fick jag ingen gehör där, men det är väl kolla upp inför tävlingarna med henne. Vi vänder blad till lopp två då efter inledande segern, förhoppningsvis då för Daniel Wäjersten med en hemmaseger och med nummer 6 i första av loppet då. Men första V5. Ja, det känns lite spännande att se på nummer två med Lby Joker, men vi börjar med att titta på nummer ett, Maybergs VF, som jag pratade med Malin Viksten som var väldigt imponerad av hästen senast. Och vilken avslutning! Vi tittar på det här loppet, Segelloppet senast uppe i Boden. OVA får ju inte riktigt snör på honom för cirka 100 kvar, men var det går undan och på en fin tid dessutom. Hon berättar att han känns väldigt spänstig, har blivit lite mer smidig och blev kanske riktigt behändigt med barfota runt om som det blir givetvis här. Läget var väl inte bra naturligt med innerspår, hon vet ju inte riktigt hur den kan öppna men det är så litet fält så hon tyckte absolut att det var en bra chans. Mellby nummer två, barfota runt om nu första gången för Daniel Weijersten. Och Daniel tyckte att hästen gjorde ett bra lopp senast, var väl inte så mycket att göra åt de två som speedade ner den sista 50 där, men ändå. Eh, två lopp i kroppen. Bra läge. Jag kanske bara bestämmer nu ifrån ledningen om det skulle vara så att han kan fuska bort en liten bit, kanske. Det är vinnaren. Men vi garderar att ta med Svante Bals, nummer 4, Cool Kronos. Och sen tar vi med eh, en liten rysare, nummer 6, Collective EF, som galopperar nere i Halmstad senast och eh, tappar lite spänst och var passgång och allting, men eh, han sa att som Robert har anmält så tyckte han väl att det skulle vara en som i alla fall hade följt form. Han har väl kommit upp nu den här veckan och får väl se om det rättas till någonting. Men Robert-känsla tar man gärna med när de är i de där klasserna. Absolut, definitivt även sedan. Eh, Spik i andra avdelningen och vi tittar igenom det här. Svårt att få någon kontakt med några flera av dem som har hästar, det är i alla fall ett montélopp med bra klass och jämna hästar. Norska gäster kommer också, de är ännu, svår, ännu mer svårbedömda. men Trude Klevland känner jag till, hon är duktig att rida som eh, många tjejer i Norge men vi tar spik på nummer tre, sackpris, som var till Bergsåker för några månader sedan och var riktigt bra då. Uret som sedermera har blivit en segermaskin och även då före det får man väl i alla fall påstå, som den imponerar både på Bergsåker och senaste starten då, de vann, då den vann med galopp och Sack pris håller ju strålande. Eh, jag har inte pratat med Oskar Kylinblom men han var väldigt nöjd senast när han var med i Monte och formen är väl fortsatt bra. Nu är det korta häcken också, jag tror den blir svårslagen. Vi går till V53 då och ett kallblodslopp med riktigt intressanta hästar. Jag tycker att ett krusidull är värd att titta på bilder på. Han var med nere i Gävle senast och en ganska snabb avslutning. Han sitter still i Lia Stramber och går ut i en rygg på vinnande häst och den eh, Sturfajten har ju lite aktionsproblem, men det går ganska fort till slut och ja, inte helt borta om han får gå på rölle där framme som han gjorde senast och därför får han plats på våran bång. En som imponeras stort var ju fyra Tangenterna, som Öystein Tjomplan var här och körde en seger senast. Den, eh, 20 april och eh, han satt ju bara och åkte men det blev en lite kort galopp sista sväng, sen han till han bara och även om han hängde på bra hästen bakom som har kör här. Så ser vi ändå att det här Tangenterna tror jag absolut inte har något problem med distansen. Det här känns som en bra vinnare. Men samtidigt så är det där det finns lite pengar att göra om den skulle förlora. Sju väst på Loke, Följt godkänd som två Blev öppen den sista biten uppe i Solänget där som två men ändå följt Ta Ta med också 10 eh, på grann som jag tycker också är lite intressant. Vi har bilder på den när den vinner uppe i Umeå och då är den riktigt, riktigt bra. Hade väl ingen riktig vinstkänsla för den femte kvar tyckte jag det såg ut och jag satt och tittade på liven. Men kontra på bra sätt och ja, riktigt bra form på den. Och så tar vi med under Saga som vann här i fredagskväll på riktigt bra sätt. Under Saga som Alf vi gör som man brukar göra med dem, han låter dem tävla på och hon växer in mer och mer i klassen. och Distansen, ja det måste vara bara en fördel. och Kul att se också att Ingvar Nyberg gjorde lite segergest efter mål. Han som eh, kör rätt mycket bra hästar förut, men kul att vinna som tyckte han. Så vi fyllde på där med 1, 4, 6, 7 och 10. Vi går till V54. Och lite svårlöst kanske det också, men vi tar med mig med två Young Danne som eh, Gick hyggligt bakom Bara Mahara i en snabb avslutning senast som fyra. Har väl fått något lopp i kroppen och läget är bra den här gången. Går vidare och plocka med nummer sex, Betty Bobface Face som jag tycker också håller bra form. Det är väl svårt att säga vad den kan prestera hos oss här men i alla fall, när man reser upp så får man väl plocka med dem på misstanken att de åker upp i väl... Eh, väl förrättat ärende naturligtvis. Epicure nummer sju, ja, given på gången var på Solvalla senaste starten. Gick fort till slut men jag tycker ändå den här, hade ju bara gjort någon start och kom ner på Solvalla och var bra hästar som Sunrise som vinner på bra sätt, och var riktiga kanoner. Fått en träningsperiod tyckte Daniel och eh, bara svara bra på det. Och även om läget är lite långt ut så bör den komma bra till ändå i ett litet fält. Ta med också nummer åtta, Maverick Mercant som vi har bilder på från näst senast på Bergsåker. Då var den riktigt, riktigt rejäl i avslutningen och tog flera längder på en riktigt bra häst som man, ja Juni som den hette. Jag tycker att det här läget är helt perfekt. Jag tror att han kommer smyga med och köra till slut som man gjorde som ni såg på bilden. och Ja, det här blir spännande att se. Det kan vara en riktigt kul vinnare på V5. -man. Framme vid sista avdelningen. Och här finns det som också det är lite roliga hästar som är med. Titta på Engsbrage senast i Gävle var och Han körde till ledningen, hade volt i rygg och då sitter han ju lite granna, Chefen Jan O. har berättat han berättat att starten före på Bergsåker, V75-dagen, då kvävde han sig då, den sistnämnda Volt var närgången på bortre långsidan, så bara släppte han grejerna och orkar inte fullfölja. Nu såg det bra ut i Gävle där, men han var lite jalur och han skulle lägga lägga loppet. Det är inte helt lätt att bestämma och svara, för då kan han bli het igen. Eh, tre Blixen, ja vi har bilderna från nu när han var tävlande senast. Det var ju riktigt bra på Bergsåker då, han närmade sig Volt hela upploppet ner och sen Fantomet slog han precis på mållinjen. Nu berättar ägaren, Micke Björklund, tränaren, att han hade kört barfota där uppe i Umeå. Banan var för hård och när ser själv här, När han kom in på upploppet så galopperade han och det var ju mer tölten, passgång och passgång och inte riktigt remtrav som jag ser det framifrån. Eh, Brixen hade varit jättefin i jobb som Micke Björklund sa och då är han ju given på våran båg. Det pratar också med, nummer fyra, eh, Prins Eko, som jag tycker också är jämna bra lopp. Och så sen kan vi visa lite bilder på förmodligen favoriten. Och i det här fallet så kanske är en bra vinnare också. Så här såg det ut när Gunnar Melander årsdebuterade med honom och teknologin i hans regi har ju säkert fått mycket mängd i vinter. Körde till och kom ner från ett bakspår, sitter i, i sista sväng i tredje, fjärde par men nu finns ju inte en chans till lucka för ungefär 150 kvar. han dyker upp i bild har ju tagit hur många längder som helst och det loppar har han ju absolut varit med i Klara Klar första häst för oss i alla fall. 1, 3, 4, 5 Det var det vi hade på V5an och ni ska få den i sin helhet sedan. Men vi går till V86.3. Jag ska prata lite grann om Nummer åtta Geronimo Am. Men vi tar och visar lite bilder på en, en riktig rackarysare i form av nummer tre Special Mystery. Som i senaste starten på Bergsåker var med i gott tempo i ryggledaren. Satt bara och där. Det var Dwight Peter som körde i en dress som inte jag riktigt kommer ihåg att han har gjort det till. Om det var någon tränadress hos familjen Happakangas. Men det ser fin ut i alla fall i målskjutsen. Och det var ju flera meriterade hästar som har för och lite sparat fanns det väl kanske också i mål där men Behöver väl håret som senast för att duga. Geronimo då? ja det var ju nere i Halmstad senast den och det blev en galopp. Det var väl någonting som han inte fungerar på och därför så är det väl naturligtvis även som för flera andra hästar som Robert anmälat. Man korrigerar lite och det känns väl som att han är bra relativt in i loppet tyckte Oskar. Och dessutom gynnad av distansen. Vi går till V86.5 då på hemmaplan. Och vi bytte att titta på en häst tycker jag som är riktigt intressant. Det är nummer 6, Sara K. är med. Jag pratade med Thomas Pettersson och eh, var lite fundersam på galoppen senast när det tävlade ner på Rättvik. Det eh, var någonting som inte stämde helt bra och han tyckte väl ändå att eh, galoppen i första svängen så ju eh, ja, det var inte mycket att göra till. det. Nu blir det barfota bak och eh, han tyckte väl att chansen att nå ledningen fanns ifrån startet med springspår. Så den kan vara en tidig, ja, ett tidigt bud till kanske en spik i det Det finns ju en som är ganska snabb här och det är ju nummer 15 Krakas. Störd i Umeå näs, i nu senast vid Segen. Sen kom den ganska vettigt till, fick följa ryggar och avgör ju ganska lätt mot Tramfi. Tramfi som hade vunnit lopp på Bergshockeys starten före, men finns det möjlighet att komma i samma läge tycker jag Love, men det är mycket mer hästar och kanske bra hästar i det här loppet. Nu senast så blev det ju perfekt kört men ja, det kan ju vara en liten stänkare att plocka med även det men eh, jag tror att Sara K. med kanske kan bestämma det framme. Vi går till vår sjunde avdelning då och här är det inte mycket mer att prata om tycker jag. För mig så blir det spik på nummer åtta, Loadmaster. Det var ju så här fint han vann för Daniel Den sitter och i ledningen och eh, åker ju undan i en tolv och en halv avslutning utan att ens pressas. Sen var det en start till inte planerat, men då blev det ju, han förkyld inför den starten och var lika bra av det tyckte Håkan. Och busväder den kvällen uppe i Han har fått vila 14 dagar, sen har han varit med och tränat ordentligt och han har kört flera riktiga jobb med honom, alltså på träningsbanan, inga tuffa saker nere på banan. Det frågade också Daniel Wejersten som har någon häst hos Håkan som Håkan tränar åt honom och är med och kör. Och Daniel hade tyckt att han såg jättefin ut från sidan. Jag pratade om eh, Robert Anders hästar, med nio, Västerbo Vectorius, som han tyckte var fullt godkänd senast i lite tufft lopp. Kände väl inte för att det var någon läge för honom att komma med i segerstriden från ett nionde, men om det så kunde det väl i alla fall kanske vara en liten skräll på plats då. Nummer 12, hans egen naturligtvis, som han kör själv då, och Håleryd med fyra segrar och två Fick ju stryk av en riktigt bra häst, eh, Sannen Kola. Och det känns väl som Rannen och det känns väl som att läget blev fel, helt fel enligt Robert. Men han kan i alla fall vara med där om det skulle köras i bra tempo. Han kände väl i alla fall att testen hade tagit åt sig loppet bra senast. En som också var lite småoptimistisk, det var ju Thomas Pettersson på nummer 11, Herman är En riktigt bra häst en holländare som borde kunna vara, jag vet säga aktuell men inte från det här läget, men han kändes i alla fall riktigt, riktigt bra. Men spik då för mig på nummer 8, Loadmaster. Det var vad vi hade att på den här veckan och eh, jag tittar bara på en sak. Jag tycker ju är fantastiskt. Det har man ju varit själv också. Men jag gick igenom det här kallblodsloppet som går som V861. Det är nummer nio, Jag känner Hasse Lindgren sedan många år. Han som äger och tränar hästen tillsammans med sin fruga. De har åkt 216 mil, schemalagt, som jag har tagit på de fem sista starten. Han har Gjort fem år och åkt 216 mil. man räknar med en hundring milen då, så blir det lite pengar är Naturligtvis kul, men kul att de fick ett lopp på hemmaplan. Helt borta är han inte om man får sitt optimala lopp, men det känns... Ja, det känns tufft att vara hästägare, men vi får väl hoppas att de allra flesta av oss kan få ja, högre prispengar framöver och naturligtvis sänkta diesel och bensinpriser. Ja, en liten parentes bara, och så syns vi nästa vecka igen. Då en ny tips-tv, Bergsåker. Ha det så bra till dess, och Bergsåker V86, onsdag kväll.